väldigt stark upplevelse att vara med på den här workshopen. För det första för att jag inte var van att dansa och att jag tog ett liksom steg i mitt liv och prova på det. Jag var lite skraj för jag hade sett Charlotte på bild och hon såg så fruktansvärt energisk ut. Man ser någon dansar all den muskulatur som finns precis överallt på hennes kropp, så jag tänker, jösses, hur kommer det här att gå? Hon kommer att köra så hårt. Alltså det, nej. Så jag sa till mig själv att om jag inte klarar av det här, då har jag rätt att schappa. Alltså det jag fick vara med om, det är att jag så oerhört svårt att lära mig steg. Och då tänkte jag så här, men då gömmer jag mig bakom andra. Och så kände jag att det här att improvisera och att röra mig dansande, det kändes helt motståndslöst. Och det blev jag lite överraskad för jag tänkte att dans är ingenting för mig. Men så kom jag ihåg att jag som barn drömde och fantiserade om de här prima ballerierna. Och tänk om jag, lilla Klompidunsa, hade kunnat det. Jag kunde liksom känna, ha ett kroppsminne av det. Så tänkte jag, ja, men det har nog funnits någon sån här längtan att få dansa bortom de här givna stegen och följa med. Att liksom bara få dansa ut sig själv. Och det tycker jag att jag fick vara med om. Och det tyckte jag mycket om. Och jag märkte att jag var så... Jag vill verkligen dansa, inte bara göra rörelser, utan jag ville göra rörelser dansande. Det var en överraskning. För jag hade kanske trott att jag skulle vilja kroma mig och åma mig med rörelser, men jag ville liksom dansa rörelser, röra mig rörelser. Men jag tror också att det var så mycket inspiration. För jag känner att nu har det gått några veckor och jag tänker, åh, jag ska tillbaka lite av det där, så att man känner hur dansen börjar liksom röra sig av sig själv i kroppen. Jag slutade jobba för några år sedan, så tänkte jag väl på att jag kommer att bli en ganska pysslig gubbe. För jag gillar att göra saker med händerna och jag kommer från en hantverkarsläkt, kan jag säga. Båda mina föräldrar var hantverkare av olika slag då. Och jag tänkte att jag skulle bli en pysslig gubbe som så där, pysslade om mina saker, mitt hus, min båt och allt vad det är. Men så blev det inte av olika skäl. Alltså, jag var på att säga, så blev det tyvärr inte, men tack och lov att det inte blev så, tycker jag. För att jag har haft så oerhört roligt med att dansa och det är så fruktansvärt kul att dansa, så att jag vill fortsätta med det så länge jag bara kan. Och det är någonting magiskt med dansen, för mig i alla fall. Inte för alla säkert, men för mig är det något magiskt med dansen som gör att man sitter fast i den på något sätt. Man kan inte sluta. Den är addiktiv. Verkligen addiktiv. Dansen kommer att betyda mer och mer i mitt liv idag. Dansen blir min njutning, min lek. Att få uppleva och uttrycka känslor. Att i dansen komma trött i dansen. Jag dansar ju väldigt mycket fem rytmer. Och få komma trött och man känner sig urlakad och få dansa det. Eller man kommer full av energi och får dansa det. Att få uttrycka känslor och få upptäcka. Ofta är det så också att jag upptäcker känslor i mig som jag kanske har gått och hållit nere. Som kommer till uttryck i dansen. Alltså Charlotta skapade en så god atmosfär. Och vi alla var så nyfikna och hade så mycket lust att kasta oss in i det här. Det skapade en känsla av att det var prestigelöst. Det var ingenting vi behöver kunna. Vi bara vågar släppa loss och leka. Och det skapades naturligtvis av Charlotta som höll ihop det. Men också av den grupp mogna människor, tror jag. Det spelar också roll. Vi var ganska... Man ska säga, gamla seniorer, vi är fria från prestige. Vi vet vilka vi är och behöver inte spela något annat egentligen. Det skapar nog en trygghet i gruppen också, tror jag. När jag dansar, då blir jag väldigt närvarande i mig själv, i min kropp. Jag fokuserar i kroppen och genom att fokusera så kommer också rörelserna. Så jag koreograferar inte mina rörelser. Utan allt skapas exakt i stunden genom fokus i kroppen, i lederna, i fingrarna, i händerna,
i magen. Ja. Workshopen då, veckas workshop. Det var spännande och det var roligt. Och vad jag var lite häpen över hur lätt det var att arbeta tillsammans med helt främmande människor som jag aldrig träffat tidigare. Och vi skulle också jobba tillsammans och röra vid varandra och men det gick ganska lätt. Det var inte så läskigt som jag hade trott från början. Frys! Okej. Och när ni känner hur närvaro kommer in, frys. Då fryser ni bara. Var ni än är. Och sen så vänder hon sig sakta omkring. Och sen så börjar ni den här frasen. Allihopa framåt. Okay. Med åldern blir det ju, om man inte har rört sig särskilt mycket och nu tänker på hur det blir det ju livsnödvändigt skulle jag vilja säga. För att det handlar om när man blir äldre är ju att hindra, att inte låta sitt förfall, sin hopställning, både mentalt och fysiskt, få härja obehärskat. Och det är väl där jag står, att jag känner att jag behöver träna mig själv. Men dansen, alltså, man blir ju osmidig med åren. Man kanske har hela sitt liv, men man blir mer osmidig. Och dans, det är som vattengymnastik. Så dansen, de här mjuka rörelserna, tror jag är jättebra för äldre människor. Inte bara det här att man ska vara som unga, man ska bara vara stark, och man ska bara vara vältränad, och man ska bara göra saker som 25-åringar ska göra. Men med sin gamla, och jag som har artros och sånt, jag kan ändå... Jag har svårt, men jag kan ändå... Och det här med cirkelrörelse, jag vet inte vad det är med det. Men det tror jag är skitbra. Det är skitbra för oss. Det är bra för alla, men det är särskilt bra för oss. Plus det här med balansen. Och jag har faktiskt tänkt att jag skulle vilja ta reda på ett litet sånt här träningsprogram som dansare har. Till exempel det här att stå på ett ben. Och det behöver vi äldre för våra liv. För vi blir ju såna klumpedunser och vi tappar balans och så faller vi och så skadar vi oss alldeles förskräckligt. För det är en stor uppgift vi har. Men dansen är ju snäll. Jag kan känna från dansen. Det är ju snällt. Att det finns snälla rörelser. Och på något sätt ska man inte överdriva som äldre. För man har sina krämpor. Men man ska inte sluta. Och så ska man gå lite försiktigt över sina gränser. Men det är lika mycket kropp och själ. Ja, och det kändes så starkt i den här workshopen. Att det är ju både upp. Det är liksom de pratar med varandra, de här olika sidorna. Men det är värdefullt. Och jag tror att det som friskvård betraktad, om man nu tänker det, är ovärderligt. Att man inte tänker på det politiskt. Håll gamlingarna i rörelse och låt dem vara lite glada så de inte insjuknar och kostar alla de här pengarna som de räknar ut. Ja, det här med ålder och dans. Idag är ju väldigt många äldre i min ålder, jag är 73 år, som lever ensamma. Och utan någon beröring och utan närhet. Och för mig i dansen så är det ju någon slags upplevelse av min egen kropp. Och det blir som någon slags beröring av mig själv. Att få... Det blir en närhetskänsla, även fast jag inte dansar fysiskt tillsammans med någon annan, så är det ändå en närhetskänsla att man gemensamt de här kropparna som rör sig. Och att uppleva sin egen kropp. Jag känner mig ju väldigt, efter 2 timmars dans till exempel i 5 rytmer, så är jag otroligt närvarande i min kropp. För hela min kropp har varit aktiv och rört sig. Så jag tror att dansen är en möjlighet för att ta bort en hel del av ensamhetskänslor och brist på beröring, brist på sensualitet. Man är äldre, kanske man inte har ett sånt aktivt sexualliv längre, men
sensualiteten finns ju kvar där. Och längtan efter beröring finns ju kvar där. Och där tror jag man kan få ut mycket i dansen. Eller jag får det i alla fall. Ni kan göra precis vad ni vill. Ni skulle kunna ha en fot på, fast det kanske inte är så bra. Här står ni på ett ben. Om det skulle vara någon skillnad mellan äldre och yngre, så tror jag nog att, att vi som är äldre har mindre av hämningar, men kanske mer av fysiska hinder. Så att där någonstans kan det bli en skillnad. Men sen tror jag att vilken person man är, och alltså det, där har nog inte ålder så stor betydelse, utan hur mycket man vågar vara öppen eller rädd och hoptryckt eller, ja, så att det har nog mer med personen med ålder att göra, tänker jag. En tänkande och analyserande människa. Jag har ju jobbat mycket från det, det vill säga att utöka andra sidor av mig själv. Men med dansen, jag behöver inte förstå själv och de andra behöver inte förstå. Jag kan bara vara, ja, i rörelse, eftersom att röra sig och leva. Alltså det är liksom bara leva. Faktiskt i dansen så känner jag inte, av min ålder. Tänker inte på det. Och det är väl också en del i dansen att få vara ålderslös. Att inte vara 73 år utan bara vara man och människa. Jag kan känna ibland en längtan efter att vara Baryshnikov och hoppa 7 meters hopp i dansar. Visst kan jag längta efter det. Men alltså det är också ett acceptans av min ålder på något sätt. Att jag har min kropp jag har. Och jag får ju vara tacksam varje morgon jag vaknar för att jag är 73 år och har en kropp som fungerar. Och som kan dansa. Och som fortfarande är aktiv och så vidare. Så att jag får bara vara glad för det. Lo nuestro se acabó y te arrepentirás de haberle puesto fin. Hjärnan vill någonting mer, eller psyket, eller min tanke vill någonting mer än vad kroppen förmår göra. Det tror jag är utmaningen. Man vill göra någonting bättre, man vill göra någonting snyggare, man vill göra någonting större än vad kroppen klarar av att göra, helt enkelt. När jag dansar så går jag in i en annan energi. Och den kan man likna mera vid meditation. Och tack vare det, och tack vare att jag fokuserar in i kroppen, in i muskulaturen, leder, så kommer också rörelserna automatiskt ut. Ja, när jag hör musik, då känner jag för att börja röra mig. Och det är musiken som gör att, som påverkar mig mest. Glädje och energi föds av dansen. Men det är mest glädje och flyt på något sätt.
Fast det är inte alltid lätt heller. Det kan bli svårt. Man kan känna att man fastnar, att man kommer inte, att man vill göra något, men man hittar inte den rörelsen. Så att det är inte alltid lätt att det bara flyter och man hittar allt möjligt. Om det är någonting som jag tog med mig därifrån, så var det den här möjligheten att utforska och lära känna andra människor som vi faktiskt gjorde i dansen. Charlotta gav instruktioner att dansa nära, undersök och jag tänkte att ja, det här var en bra signal. Jag prövade det på något ställe med någon som jag tyckte att jag inte riktigt förstod. Och försökte dansa nära och verkligen följa henne. Så. Och det gav mig väldigt mycket att ha förståelse för att det går att komma en bra bit längre med att släppa loss allt det här av förutfattade meningar om vem som är hur, vem som är vad och vad. Så här, utan mera totalt öppen för vilken historia bär hon eller han och vad har de att berätta. För alla har ju sin historia, och det tycker jag att vi fick ägna oss åt på ett väldigt positivt sätt och som jag tror är befriande och hälsofrämjande för oss alla och alla andra människor också naturligtvis. Så tror jag. Jag har inte dansat länge. Det är bara sånt där som jag gör själv hemma eller om jag är något uteställe där man kan dansa. Väldigt sällan där också. Men jag gillar att titta på dans. Jag går ofta på dansföreställningar. Men sen den där åldern, det tänker jag inte alls på. Alltså ihop med dansen. Det gör jag inte alls. Vi var ju äldre, 65 plus allihopa. Och Charlotta sa ju liksom att egentligen spelar ingen, åldern ingen roll. Att egentligen skulle det inte behöva vara bara 60-plussare, 5-plussare. Men eftersom det är inte så vanligt ändå att äldre människor dansar eller visas när de dansar. Eller de går på dans, men ändå det visas inte upp på samma sätt. Och man kanske inte förväntar sig att äldre människor dansar så mycket heller. Därför är det viktigt också att ha sådana grupper att vi kommer loss, vi äldre. Bok, vårdträd, grönt, dimma.